Välkommen tillbaka. Det är jag som är Nick Agriam. Jag ska gå igenom geometri och bevis. Det handlar om det. Och den är ingår i matematik 5000, matematik 2a, som ni ser där. Kapitel 3. Vad ska man säga? Jag ska definiera saker och ting först innan jag kan börja med bevis. Till exempel den här, så har vi sidovinklar. Så pratar man att den här hela är 180. Jag gick igenom förra gången. Därför är den en rak vinkel, alltså hälften av ett varv är 180. Delar jag den i två vinklar, så deras summa fortfarande är 180. Delar jag den i tre, så det är fortfarande 180. Det ändrar inte. Så om jag har här, och jag säger att den här är 180, och delar jag dem i tre, så har jag A, B, C. Det betyder A plus B plus C är fortfarande 180. Och A, vinkel A, och vinkel B, och vinkel C är fortfarande sidovinklar. Så sidovinklar, när deras totala summan är 180. Vertikala vinklar. Jag brukar säga till saxen, till exempel den här håller man med handen där. Och här är knivar då till saxen. För att saxen ska fungera, den här vinkeln måste vara lika med den här vinkeln. Då heter den vertikal vinklar. Och den tredje är lite svårare att förstå. Det handlar om fortfarande om vertikala vinklar. Men vi ska titta istället på alternat vinklar. Men vi ska titta. Se till att de här är parallella. I kapitel 1 gick ni igenom en parallell linje. Det betyder att de har samma k-värde. När k1 är lika med k2, då är de parallella. Så även om jag skriver på det sättet, ja, vi säger att den här och den där är parallella. Alltså k1 där är lika med k2 där. Så de är fortfarande parallella. När det är så, och sen sätter vi in en linje som ni ser här nu. Den linjen som vi pratar om nu, så att de är vertikala, betyder att om den här vinkeln, jag kallar den för A, är lika med I, alltså vinkel A är lika med vinkel I. Beteckningen till vinkel är den här då, nästan som upphöjd till, men som A utan någon streck då. När enligt här i vertikal vinklar, alltså den här vinkel och den här är lika, så jag ska använda också den här vinkeln är lika med den här vinkeln. Det vill säga att den här vinkeln A är också lika med vinkel V. Den här vinkeln är lika. Om allihopa dessa är lika, då betyder att vinkel I och vinkel V är lika. Då heter de alternat vinklar. I framtiden så kommer ni, eller om ni läser högre matematik, så vinkel A är lika med vinkel V. Dessa heter likbelagna vinklar. Det inte ingår i er kurs, men jag tycker att ni förtjänar att få veta vad de heter också. Alltså den vinkel, vinkel A och vinkel B. Ska vi titta lite till. Sats och bevis. Nu kommer det sats och bevis. Sats är ett påstående som kan bevisa. Hur man bevisar det? Vi måste använda de
vad heter det nu, de definitioner som vi har och egenskaper till rektangel, till alla egenskaper som ni har lärt er i geometri. Bevis är det en förklaring till påståendet då, att det är sant. Det ska man motivera varje steg. Så man måste motivera varje steg. Det är jätteviktigt. Till exempel nu då, ja, eller till exempel satsen, till exempel summan i en triangel är triangel summan, vinkelsumman skulle vara vinkelsumman i en triangel är 180 grader. Så om jag sätter in en triangel där, så den här vinkel enligt vi har x, y, z till exempel är enligt påstående då x och därmed y och därmed z ska vara 180 grader. Det är påstående, det är en sats. Och bevis då, bevis, så kan vi göra, om vi kan förlänga den här, inte orange, jag kan ta en annan, blått kanske, om vi förlänger den här, och gör vi en parallell vinkel där, en parallell linje, så de är parallella, samma sak som jag har gått igenom här, de här är parallella, så att den här är, om jag kallar den för A, så har jag vinkel A är lika med vinkel Z är här. Vinkel A är lika med vinkel Z. Vad heter de? Alternat vinklar. Och den här och den här, jag kanske kan ta en annan penna också. Den här, som är x. Och den här, jag kallar för b. Så vinkel b är lika med vinkel x. Och det är fortfarande alternat vinklar vi pratar om. Så att vinkel a är därmed vinkel b. Y eller och vinkel b. Är lika med 180 grader. Vad ska vi använda med den? De är sidovinklar, heter den. Så jag säger att sidovinklar är min motivation. De är sidovinklar. Så att om A är Z, här är jag nu. Om A är Z så vinkel Z. Och där är vinkel y. Och där är vinkel. Om b är vinkel x. Och då har vi bevisat redan att summan av den. Det är ingen skillnad till ordningen. Jag skulle bara skriva vinkel där. Beteckningen till vinkel. Är lika med 180. Vilket skulle bevisa. Den här måste ni skriva när ni bevisar satserna. Om ni avslutar beviset då. Ja, jag har några exempel. Men jag vill ta den till nästa video. Välkommen då.